Draget östin store, dragen av både med lever och rogn, salte i tynge och före till sogn, köpe så heimate malt och konn och tvore småbarn. God dag Per, Gud segne dig Knut. Vill du nå drage på vitja ut och pröve om hys och vill bite? Är du agn så är det väl. Ej hetje anna än ej kråkeskäl. Så länge jag fär med jag bite, då ska jag drage ej kväll. Sun.